Idag är det en maxad dag. Det brukar inte riktigt vara så här. Fast Ida skulle säga att det är så här varje dag för mig. Det är roligt. Det är svinkul. God morgon allihopa. Nu har jag precis vaknat och jag kommer faktiskt köra en härlig vlogg idag. För jag tyckte att det var så jäkla mycket maxat och roligt på mitt schema. Men nu ska vi börja med lite morgonyoga. Nu ska jag göra en övning för att stärka bålen. Där jag kommer att gå ner med benen åt varje sida. Ha ländryggen i konstant hela tiden. Och göra det totalt 10 gånger. Jajamän, nu är det dags för att käka lite vitaminer. Och nu så har också vargen vaknat. God morgon, vargen. God morgon. Vargen är inte van att vakna så tidigt. För att hon brukar alltid göra grejer efter 10. Men nu ska hon på morgonevent. Det här är mina vitaminer som jag börjar med att ta nu. Från Veloteket. Spirulina, zink, mega B-komplex, chlorella, kalcium och selen. Så här blir det idag. Du ser här. En snygg väst. En slips. Och ett par schyssta byxor. Det mesta från Jens Dahlström och Taylor Store. Nu drar vi. Nu står jag här och väntar på Mira. Vi ska prata framgång, vi ska prata lite framgångsboken. Så det blir spännande. Jag kommer med en del riktigt härliga metoder. Ska vi sminkas lite? Nu blir man fin. Men jag måste gå. Men allvarligt. Jag tror inte det. Sådär. Vad är det? Har vi honom i studion? Alexander, god morgon, välkommen. Jätteroligt. Superkul att vara här. Vi har också två extra boken här. Ja, men jag såg det också. Jag trodde att bara jag hade ett ex. Men nu fanns det i alla fall ett ex. Kan jag bara ja, men den gavs ut idag. Så att det är idag? Att det alltså. Ja, det är hur idag. Känns det? Ja, men det känns superroligt. Verkligen. Helt overkligt. Nu har man kört. Det gick ju skitbra. Det var jätteroligt. Nu ska vi vidare till en annan intervju på Aftonbladet. Nu börjar mitt batteri bli lite urladdat här. Men jag ska se till om jag kan hitta en laddare. Där, nu står jag här med legenden. Micke Bindefeld. Alltså en riktig legend. Och du har ju många av dina gäster här. Vi håller på, by the way, och planerar ett jättehäftigt event. Så jag kommer berätta mer om sen. Det är lite hemligt fortfarande. Lite hemligt, fast nu har du ju i och för sig avslöjat att vi ska jobba ihop. Ja, men det är ändå, det är en stor ära för mig att jobba med dig. Dito. Tro mig att någonting som jag verkligen velat för ett tag sedan var verkligen att få inbjudningar från Micke Bindefeld. Det känns lite så här häftigt att få det. Fint varumärke. Men här är många av dina gäster du har träffat. Mm, det har blivit en del. Det här är Wall of Fame. Träffar jag vargen här. Emma bytte batteri. Vad snygg du är. Verkligen. Du ska vara finfrämmande här idag. Jag tänker bara på att jag måste gå och käka nu, jag är så hungrig. Men skit i blommorna då. Vi drar nu, jag måste dra och käka, jag är så himla hungrig. Sen ska vi åka till MTG på en intervju. Ha det bra vargen. Här är min taxi här. Tjena. Det är så här att jag ska bara hämta en liten påse här borta. Gå på 30 sekunder. Ja. Jag går på sidan här. Nu ska jag hämta min lunch. Klockan är ett. Jag har typ inte ätit lunch. Tack för idag. Mina veganska burgare. Ja. Nej. Nu ska vi på intervju. En podcast hos MTG. Idag är det en maxad dag. Det brukar inte riktigt vara så här. Fast Ida skulle säga att det är så här varje dag för mig. Det är roligt. Det är svinkul. Där. Härligt. Då åker vi. Nu står jag här med Mattias, min gamla vän. Och Henrik Fixeus. En gammal framgångsvän. Framgångssaga. Ja, och nu ska vi med din podd. Yes. Det ska bli så sjukt roligt. Det blir grymt bra. Det ska bli superspännande verkligen. Så att, ja, häng med oss. Idag. Vad var tanken med framgångspodden? Ja, men det var verkligen tanken att jag själv ville träffa folk och inspireras av dem.
Så att väldigt mycket har jag känt mig själv som en lyssnare. Att sitta med fantastiska människor, exempelvis som dig, och lära mig hur hjärnan fungerar, hur man tänker, varför man gör de saker man gör. Och ta många av nycklarna och applicera mitt eget liv. Så det har varit grundtanken. Som också har lett till en bok som är så rikande färsk nu så att det nästan gör ont att ta i. Framgångsboken, berätta. Ja, det är så roligt. Och det roliga med den här boken är att du var en av de första som jag berättade för att jag skulle göra det. Sådär, härligt. Nu har vi spelat in, Henrik. Hur kändes det? Fantastiskt bra. Jag är så... Hur känns det själv? Skitbra. Ja. Alltså, det kändes riktigt bra avsnitt. Alltså, satan vad bra det blev. Det, naturligtvis. Du var ju med. Ja, men jag är imponerad både av mig själv och dig. Det blev bra längd på det. Det blev jävligt bra. Bra frågor. Nu får vi bara hoppas att du som lyssnar tycker det också. Verkligen. Då glider vi vidare på nästa grej här. Precis hoppat in i Nyberg. Nu ska vi vidare till Sveavägen och träffa Bonnier, för jag ska spela in en film för nya boken. Och här har vi en härlig chaufför. Vem är det som kör oss idag? Andro heter jag. Andro? Ja. Härligt. Hej! En kram på dig. Hallå. Jag tål inte. Välkommen. Jag började min karriär som säljare och jobbade på det i 7 år. Sen startade jag mina första bolag. Där det ena var inom telekom. Så att nu är jag också involverad i ett bolag inom pensioner som heter Pensionera, som heter Pensionen på nätet. Och även ett mediebolag som heter Drunk Media. Sen är jag också grundare av Framgångspodden då, som är Nordens största inspirationspodd. Med närmare 1,5 miljon lyssningar per månad. Vad är det häftigaste du har gjort? Är faktiskt ganska många grejer, men Framgångspodden och startat den är ju hur häftigt som helst. Jag sitter med en av de här mest inspirerande personerna i hela Sverige, Norden, världen, varje vecka och lyssna på dens resa. Alltså det är ju helt fantastiskt. Där har jag spelat in massa framgångstips här för Bonnier. Vad tycker ni? Gick det bra? Det är strålande. Alltså, hur coolt är inte det här? Det här. Och det är boken. Men, nu börjar vi närma oss en sista anhalt för dagen. Det är nämligen så att jag ska köra PT. Jag börjar göra det sedan några veckor tillbaka. Jag har varit lite slapp på gymmet ibland. Man går ner dit, man är inte så motiverad. Så det är skönt att ha någon som verkligen säger till en vad man ska göra. Men jag har ju suttit i massa olika intervjuer idag. Och många har frågat mig så här: nej men du, kan du ge några framgångstips? Och jag tänkte att jag kan ge dem här några som jag har sagt, jag tycker det är bra. Och det ena är att man byter ut ordet måste mot vill. Alltså som Kjell Enhage säger, att så att istället för att säga jag måste gå till jobbet, jag måste träna, jag måste jobba, då säger man jag vill träna, jag vill jobba. Då får man lite mer så här positivt mindset. Ett annat tips är att ni måste göra, måste så här, ni vill göra en framgångstavla. Och framgångstavla, det vet ni hur det ser ut. Det finns i framgångsboken. Du tar de bästa grejerna som värderar bäst av allt i ditt liv. Gör dem till bilder. Gör ett litet collage. Sätter du på baksidan av din telefon. Eller din dator. Mitt tredje tips. Det är att du alltid ska fira allting 2 gånger. Och då gör du så här. Att exempelvis att du ska gå på en arbetsintervju. Då firar du innan att du har fått jobbet. Fira så här. Gud vad nice det är att få det här jobbet. Och visualiserar när du sitter där. Och tycker att det är. Att verkligen, de, nästan, när arbetsgivaren reser sig upp och verkligen applåderar för att du var så jävla duktig. Det ska du göra och sen firar du också efteråt. Så fira allting 2 gånger och det ökar också sannolikheten att du ska kunna få det du vill. Så det var 3 härliga tips. Nu ska jag hem och byta om så blir det träning. Det är nämligen så här att det här är typ min första vlogg. Men jag har vloggat idag för jag har haft så här 10 intervjuer. Så det är... Hur går det? Ja men det går bra, jag är lite orolig. Det är så här att det här är typ min första vlogg. För jag har haft så här jättemånga intervjuer idag. Så vill jag visa upp hur en dag ser ut för mig. Men det ser inte ut så i verkligheten. Men här har vi fucking riktiga stars. Här har vi riktiga starsen. Ida. Ida. Therese. Och Sabina. Nej jag skojar, Sabina. Sabina Desiree. Ja, Ida pratar med hela tiden. Ja. Där var de gänget. Var med Therese Lindgren, Ida Varg och Sabina Desiree. Och nu är det dags för att göra nästan det sista på dagen. Jag ska nämligen träna nu, köra ett jäkligt härligt gympass.
Nu är jag här på träningen med monstret Jonas. Han ser snäll ut, men han är ett vidrigt monster. Ja. Kör på stenhårt. Ja. Men idag blir det ett lätt pass, jag hört. Nej, det blir aldrig lätt pass. Tagga till nu. Sexa. Bra, nu. Fäll upp den och tippa fram nu då. Släpp ut armarna emellan. Så ja. Jag är helt slös. Helt död. Kör du skit nu? Ja, men nu är det hem. Beta av några to-dos, checka lite. Nej, nu är det dags för att beta av de sista grejerna. Så jag tackar verkligen att ni har kollat på den här vloggen. Vill ni se fler? Tjena, jag skulle precis gå och lägga mig hemma. Men sen så blev jag inringd och ska prata om det som jag kan mest om. Alltså krig. Jag är ju expert på framgång och extremt bra på krig. Så att jag ska till Breaking News med Filip och Fredrik och svara på ett gäng frågor där som expert i krig. Det ska bli svinspännande. Jag har googlat lite, 10 minuter en kvart, och känner mig nu verkligen som en expert. Så nu ska vi sminka. Är du laddad för det? Ja. Går du att göra någonting med det här? Fy fan vad härligt. Där, nu kör vi snart. Förbereder vi här. Kör vi snart, ska jag in. Prata om krig. Nej. Har vi inget. Alexander Pärleros, du har Framgångspodden, va? Heter jag. Du har tittat närmare på det här. Vilka är det som kommer tjäna mest på då folks oro och rädsla? Nej, men jag har analyserat det och kollat, och bland annat så kommer självklart försvaret att göra. De kommer få större anslag, kunna utveckla verksamheten betydligt mer. Tror du att försvaret hjälper till att såna här broschyrer skickas ut? Det är ju kanon för dem verkligen. Ja, men det är ju absolut en... Jo, men nu tänker jag ändå så här, det är ju sant. Men det är ju framförallt tryckeriet, om man säger, det är ju underleverantörerna. Ja, frågan är inte om det är även färgpatronsföretagen. Ja, men alla. Men jag menar, om de liksom lägger ut de som privat... Alltså om Postnord inte får ut skiten så kanske det är någon annan då företag som plockas in. Ja, alltså verkligen. Underleverantörer. Ja, men underleverantörerna är, men sen ser jag också att det är väldigt mycket medier. Tjena, nu har jag kommit hem på kvällen. Så himla skönt. Så nu är det så, när du slut på det här, jag var sammanfattad dagen lite grann. Så hade jag först en intervju med Aftonbladet TV på morgonen. Sen hade jag med Aftonbladet tidning. Efter det så hade jag möte med en av mina huvudpartners, Lexus, där vi pratade om massa nya grejer vi håller på med. Efter det var det ett möte med Micke Bindefeld. Sen så åkte jag hem för att checka lunch snabbt i taxin för att åka iväg till en intervju med Henrik Fixeus och hans podcast på MTG. Ja, det här var en maxad dag. Nu ska jag gå och lägga mig, hänga lite med vargen, och Ida och Lillen. Så att du, ha en fantastisk dag. Och som sagt, vill ni att jag ska vlogga någon mer gång, tryck supergärna tumme upp och skriv det i kommentarsfältet. Det vore fantastiskt. Så att ha nu en grym, magisk kväll, dag eller vad ni än gör. Ha det bäst.